Hej Paula, nu har du akkurat haft en skai om vad är det för skai du har haft? Det är skai för hjälpa folk och Ja. det står. Och vad är det för folk som kommer skai? Det är rimsk folk, det är ung folk, det är folk som har arbetat länge. Så man kan komma på om man är erfaring eller inte är erfaring. Kommer det alla sen ifrån? Ja, det är någonstans från landet. Nu det var ju någon och var inte för och så är det nere i havnen. Och hvis man är arbetslös är det några skai man kan komma. Eller ska man ha ett arbete? Nej, släkt inte. Alltså det vet som är gå för det själva. Alltså vi har haft om samstarv och samskifte. Vi har haft om människorna som har någon och om det skulle finnas ett arbetsfyr beslutningsörst. Arbetslös ska saktas bruka till ästen till. Och till CV inte hade själva till ästen. Vad kan du nämna en två ting du lär en sån skai? Lärt oss mer om samskifte vad det är. Alltså inte teoretiskt ästen. Men ästen om böten hos boningen som böten är och det är gott att veta ästen hvis du inte har haft något av böten att göra att du har vita att du ska ut och arbeta. Är det för bötterna går om att lära om är det från 0 år eller upp i skolan eller kvar kan vi allt ska snacka om? Då snackar det så snackar vi om från 0 till 20 år. Men så långt när man har inte vi från 0 och vad händer här två period när man snackar sen isen 6 och så sen till mig. Men generellt är det att han andra som är det Det som händer här. Ja. Ja, tack för det. Tack för det.